Ja, vart befinner vi oss då? Stångebro! Ja, det har varit lite dåligt, det var lite dåligt med filmuppdateringar den sista tiden. Mm. Ja. Men nu är jag i alla fall på Stångebro. Vi hade ju tänkt att vi skulle göra en... vad stod det här då? Det här måste vi filma sen. Ja, nej, men vi hade ju tänkt att vi skulle gjort en film inför Stångebro, men... Mycket arbete och diverse komplikationer. Om man får slänga med lite så här mer avancerade ord än vårat vanliga bollmässmål. Som sagt så blev det ingen film i Stångebro, så det var tråkigt. Förhoppningsvis kan vi få upp lite film ifrån Stångebro nu i alla fall, så vi kan kanske göra en liten summering efter helgen här. Skulle vara någon. Hur känns det för dig, Kristoffer? Du åker med GoPro på dig. Känns bra. Lite oförberedd, men annars känns det bra. Jag är taggad i alla fall. Ja, hur du känns det för fjolårssegran då? Ja, jag är lite smått nervös kanske man kan säga. Jag har inte varit med långpassen innan Stångebro, så man får väl skylla sig själv med på grund av sjukdom och allt typ av så. Men det ska bli kul. Stångebro är ju roligaste i klassiken. Ska du bra idag? Jag vet inte. Gimbalen ballar ur. Nej, men vad fan? Jo. Ja, nej, men som sagt. Nej, men det har ju lite att leva upp till annan då. Starten och först in i målvaktslinjen. Så ja, och det är tufft startfält och vi är många som vill vara först. Ja, men det är ju mycket bättre startfält i år än vad det var förra året. Absolut. Hur känns det för dig då, Martin? Jo, men det känns jättedåligt faktiskt. Det kan jag vara helt ärlig att säga. Nej, men det är inte alls... Nej, men dåligt förberedd egentligen. Jag som alltid brukar sträva efter att man ska vara bra förberedd, annars ska man skita i det. Och nej, men det ska bli kul. Jag menar, jag får ta det här som en liten test inför Gotland. Jag har väl någon tanke om att vi försöker göra Gotland bra i år. Och då får det här bli ett litet företest här, så får vi se vart vi utgår ifrån. Ja, nej, men vi säger väl så från ett varmt Stångebro. Cirka 30 grader kan vi väl säga, va? Eller ska det vara mycket då? Nästan 30, 27. Ja, 27,5. Tack och hej, lever på steg. Hur är det då? Åh, oh, E-racing vill jag bara säga. AR-racing. Vafan? Det är inte så bra det där. Nej, tekniskt under. Ja. Hur känns det då? Det känns bra. Hur känns det själv? Ja, det är stabilt. Ja. Härligt. Tror du det kommer att damma nå? Lite lätt kanske, just i starten. Sen får vi se. Det tycker du är bra. Tycker jag är bra. Du har ju tränat på där du. Ja. Flera år. Du ligger före och skvätter så. I flera år. I flera år, ja. Bara det var två förra året, va? Nej, tre. Det var rätt bra. Det var rätt bra. Det var rätt bra. Nu ska jag runt här, ja. Ja, vi hörs sen då. Ja, hörs då. Looking at the city like I already own it. Standing on top cause I earned this moment. I took what was mine, now I won't let go of it. God kväll. Tjena. Säg det. Ja, säg. Nu blir det bash and burgers. Tja. Tja. Allt är bra här. Fy fan vad bra det är. Varmt och skönt och jävligt god mat. Fett. Helt suverän. Ja. Ska du köra? TV4. Ja, ska jag köra. 8. 8, vad jävlar. 8, 0, 0. Yes. Jävlar. Ja. Hur känns det? Det känns alldeles utmärkt. Vädret är helt perfekt. Fantastiskt. Får se om det är lika positivt om man har kört klart. Thank you.
Och vi lever. Fy fan. Och vi har haft roligt. Ja. Det är som huvudsaken. Det är huvudsaken det. Det var lite småskitigt då, men... Ja, ser det. Lite grann. Det var kul. Ja. Grymt ju. Ja. Det är bara lite skit. Bra kämpat. Tackar. Gick det? Mycket bra. Mycket bra. Ja, det finns kommer ett slut där. Du ser pigg ut som du brukar säga till mig. Kommer krampen sen eller? Ja, kommer krampen. Hur känner du då inför? Ja, blandade känslor. Blandade känslor. Så här, både ångest och att det ska bli jävligt kul. Är du väl förberedd? Ja, men det tycker jag. Ja. Det tycker jag. Jag har åkt lite mer det här året än i fjol. Så. Ja. Men sen är det en ny cykel som jag bara åkt en timme på. Så. Oh, jävlar. Och nya brillor och grejer. Ja. Så, nej, det ska bli kul om man kommer iväg där innan start. Så. Grymt. Lycka till. Tack. Hur känns det? Jo, det känns bra. Känns det bra att få åka lite? Ja, absolut. Härligt. Var står du då? Jag står i andra led. Andra led. En bra plats. Ja. Ja. Vi får hoppas på det. Känns det bra inför start? Ja, det gör faktiskt. Ja. Hoppas bara att han startar då. Det är klart det gör. Ja. Första led. Ja, det får vi hoppas fungera. Det man får göra alltså när man kör bra året innan. Ja, ja men precis. Man får med i starten. Snyggt. Åka sitt eget race. Ja, men det är bra. Ni verkar bra före. Ja, det ser perfekt ut skulle inget man kunna säga. Inget dammigt då? Nej, inget damm och ingen lera. Blöt jord, det blir inte så mycket bättre tror jag. Ja, det ser jättekul ut. Ja. Lycka till. Tack själv. Får du köra nu? Nu? Jag är ju toksidan. Syns inte det. Lite kraftig skäggväxt kanske. Härligt. Vi kunde fortsätta dansa nu. Nej. Inte sluten. Sluten nu. Det var en gång eller mer. Det är på tempren uppe. Jag tog liksom lång väg där svingen då, men då. Ja. Nej, jag vågar inte mycket. Va? Jag sparar på höfterna. Ja, det är så. Men jag har feeling för det här nu då. Jag har feeling på det. Ja, härligt. Ja, men det måste vara mycket. Ja. Hur många gånger har du kört?
Det andra för mig. Andra för mig med, ja. Så det är, man är fortfarande grön. Ingen intern tävlan. Är inte det? Nej. Bara. Det är bara. Vi är 7 stycken sammanlagt. Vi är bara 5 nu. Ja. Spridda klasser. Ja. Men har ni, vad ska jag säga? Det är ganska samma förhållande som förra året egentligen. Då måste det, det är nog bättre till och med nu. Fredag, ösling hela natten och sen gegga på lördag. Men vi får nog bäst underlag. Det ser grymt ut där ute. Ingenting att skylla på sen. Nej, ingen damm. Ja, men ni får lycka till då. Tack. Ja, tack så mycket. Jag tycker ni ser ganska avslappnade ut här. Går det bra med filmer? Nej. Inte. Hur många gånger har du kört? Andra gången. Andra gången? Ja. Har du kört? Nej. Inte? Första? Härligt. Hur gick gårdagen? Det gick bra. Gick den bra? Ja. Var vart du? 11. Snyggt! Var det rolig bana då? Eller var det dammigt? Första varvet. Ja. Då vet du att han var mycket i spruta. Alltså, ja. Ja, men grattis till platsen. Tack för placeringen. Känns bra. Nu börjar man bli lite småpirrig. Det är liksom alltid så speciellt. De här tävlingarna från starten är så mycket större mot vad det brukar vara. Ja. Man är inte själv nu, så det mesta sen man kommer iväg så känns det skönt. Men det är ju här timmen innan som är jobbig. När man ska men så är det ju. Jag tror alla känner så. Ja, om man inte puls innan starten så, eller hög puls innan starten så måste det vara något fel. För avslappna här. Nej, så ska det bli kul. Yes. Se vad dagen har att erbjuda och jag ska ligga på. Lycka till, kör hårt. Tack så mycket. Tja. Säger du då? Nej, jag vet inte. Vad är väl du som ska säga någonting? Det är ganska få ord även så här på tävlingsdag. Alltså? Ja, skulle jag kunna spöa någon om någon sa fel ord. Passa inte så. Det kändes ju skapligt va? Ja. Taggad då? Ja, taggad som fan. Jag kände bra, fick välja startspår först. Så det var bra. Ja. Bra line. Nej, det kommer bli jättebra. Det tror jag. Yes, lycka till. Kör. Tack då. Cykelintervju. Ja, cykelintervju. Hur känns det? Jo då. Hade jag inte varit eller haft ont i halsen eller jag har rethostat så hade det varit bättre. Jag känner mig. Ja. Det är lite tråkigt. Det är en rolig tävling men vi får se. Kör väl så länge jag orkar. Ja. Så. Ja. Men du är taggad i alla fall då? Jo, men det är jag väl. Det måste vara. Komma upp till starten så kanske jag blir det. Ja. Hallå! Tjena! Hallå chefen! Känns det? Ja, det känns bra. Taggad? Ja, som fan. Det ska bli skitkul det här. Ja. Det är första gången. Första gången? Ja. Jäveln. Ja. Väl förberedd eller? Ja, ganska. Det är första gången jag kör det här så, men det ska bli jättekul ändå. Ja. Lycka till. Ja, tack. Tja. Tja. Känns det bra? Ja, det känns bra. Jag tror att vi ska få en start med smäll, men det blir till en flagga så vi får se dem. Ja. Vi är ju van att starta på smällen, så är det så. Flagga som viftar. Ja, inte lika fränt. Nej, men så blir kul. Yes. Nu är nära. Nothing you can do, I'm gonna run all over you. Too late to try, there's nothing you can do. Stop me now.
Hur känns det? Tjena. Ja. Vad säger du om stora överslag då? Vad säger du om det? Ja. Nej, jag är inte alls nöjd. Det var inte min dag helt enkelt. Det gick bara ut för jag tog starten. Sen så bara... försvann det. Så jag är missnöjd. Dåligt förberedd. Trött. Sliten. Så enkelt var det. Jag var inte tillräckligt tränad för det. Och du då? Jo. Många som funderar vad som hände med dig. Jo. Jag har inte lagt upp någon uppdatering härifrån, så jag får väl be mig försökt för egentligen. Nej, jag var skapligt med en var väg som 10 kanske. Jag körde upp till 5, jag tror det var 5, 6 där omkring. Kom Richard Hansson och Ken Bengtsson körde om och de hade jäkla bra rull, fint rull. Så jag tänkte, jag försöker väl åka med lite försiktigt där bakom. Jag hade ju som sagt inte, det var väl ingen jätteplan för Stångebro, utan försökte åka på när Ken kom och körde om mig, men då körde jag i någonting, jag vet inte vad någon. Jag slog i en stubbe någonting där precis efter starten. Så slog i backen, slog skallen ganska ordentligt. Funderade om jag var på någon annan planet ett tag i början. Men, jag tuppade inte av så det var inte någon jättehjärnskap till. Men tillräckligt för att inte det var någon idé att åka med. Eller, så att, jag svängde av då. Gjorde efter. Ja, det där var väl nästan ett bandövare. Jag hade inte varvat ännu. Men du är ganska... Du återhämtar dig fort också efteråt. Ja, men det känner jag. Det är som alltid när man slår skallen. Det är svårt att säga vad som... Hur ska man göra? Hur länge man vilar? Det är ju... Nej, det var väl... Jag tar det lugnt. Jag tog det lugnt ett par dagar nu. Känns rätt så okej nu. Så att vi vill komma igång och försöka träna lite innan första söndag i alla fall. Och försöka få lite... Det, jag vet ju att vi har ju åkningen bra så att... Du då?